Det har alltid varit något som har sagt till mig att jag ska dansa. För det är också att liksom släppa ut och uttrycka mig på ett sätt där jag inte kan uttrycka det med ord. Jag kan vara precis som jag är när jag dansar. Utan att känna att det låter konstigt eller att det ser konstigt ut. För jag är väldigt fri när jag dansar, känner jag. Jag heter Ethiu. Man säger hela namnet Ethiu för jag har inget efternamn. Jag är 25 år och jag bor just nu här i Stockholm. Jag kommer ifrån Burma som heter nu Myanmar. Och jag har bott i Sverige i 16 år. Jag visste inte riktigt vad dans var i början, om man skulle säga så. Pappa såg mig. Jag tror jag stod och stretchade, eller jag vet inte riktigt vad jag gjorde. Jag var kanske 9 år. Och han sa att det finns någonting som kallas för akrobatik. Och i flyktinglägret så finns ju inte någon möjlighet, eller det finns ju ingenting. Man vet ju ingenting där. Det enda man vet är ju liksom rädslan och krig och allt så. Så pappa sa att man kan göra olika grejer med kroppen, att man kan liksom stretcha det på olika sätt. Och då minns jag att jag gick in i ett rum och gjorde en brygga och insåg att jag var så mjuk. Och efter det, då började jag på estetiska programmet inriktning dans på gymnasiet. För jag hade precis kommit till Sverige innan jag skulle börja på gymnasiet. Då var det svårt att kunna komma in till gymnasiet också. Men jag fixade det. Så efter det så har jag fortsatt med dansen. Jag sökte yrkesdansarutbildningen nu här på Balettakademin. Utmaningarna som jag stöter på som dansare är skador och tid. Och att konstant hålla mig motiverad för varje dag som kommer. Som dansare har jag upplevt att man kan känna prestationsångest och osäkerhet. För att när man befinner sig under ett utbildning så är det konstant vad man kan göra bättre. Och det blir aldrig tillräckligt för att de vill förbereda oss för vad som helst där i framtiden. När jag hamnar i den situationen där jag känner mig dålig, jag har ganska lätt för mig att ignorera de känslorna, men samtidigt det är inte hälsosamt att bara liksom blunda och gå vidare så. Man ska absolut prata om det. Vad motiverar mig är folk runt omkring mig och folk som också satsar på det de tycker om. Men också min familj som inte riktigt förstår vad jag gör. Men samtidigt, de stöttar mig fullt, alltså helt 100%. Och jag tycker det är någonting som är väldigt vackert med det. Jag har faktiskt många gånger tänkt, hur hade mitt liv sett ut om jag inte var en dansare? Jag funderar på att liksom också gå en annan typ av utbildning som till exempel frisör. För jag tycker om att klippa hår jag också. Men ofta så när jag pratar med mina lärare så säger de att jag inte ska behöva ha plan B. Att det finns alltid jobb att ordna efter skolan. Men jag har aldrig tänkt att sluta dansa, det har jag inte. Dansen är mer en trygghet för mig där. Jag kan hela tiden gå till och dansa när jag känner för. Ibland kan jag känna mig osäker. Osäker i kanske att jag inte dansar tillräckligt bra. Eller att jag inte dansar precis som jag ska göra eller precis som jag vill göra. Men då försöker jag. Jag försöker. Tänka att jag kan bara göra mitt bästa.